I forskningsprosjektet FATE ønsker forskerne å skaffe kunnskap om viktige arter som lever i norske kaldtvannskorallrev. Denne svampen en av dem. Geodia barretti. It's a common sponge that lives in the deep water along the Norwegian coastline. So we can find Geodia in the south of Norway, all the way up to the north of northern Norway. It's also found within the fjords and along the continental shelf. Det finnes store mengder av svamper både i korallrev og på havbunnen, men det først de senere årene at forskerne blitt klar over den store betydningen de har for livet i havet. It's a natural biological filter, so it's a very important organism. By filtering the ocean, it filters all the bacteria, and it also utilizes the nutrients that are in the water and converts them into a form that other organisms use. Geodia is also important by forming a habitat, so fish can use it as a refuge, crustaceans and other organisms can use it as a habitat, and there's also some species of organisms that actually use it as a food source. Svamper noen av de mest primitive dyrene i havet og har ingen organer. Det gjør at man kan dele dem i flere deler, og hver del kan leve videre som en ny svamp. Because we're running experiments with very high replication, so we're running experiments with 150 individuals in the laboratory, it's really important that we cultivate sponges rather than taking 150 individuals every time we want to do an experiment from the ocean. So on board the boat, I'm collecting the sponges from the seabed using the ROV, and I'm measuring respiration rates, getting an idea of how much energy they use to carry out their normal activities. Measuring feeding, and we're also taking tissue samples to look at reproduction and genetics, as well as energy content as well of the sponges. Forskerne vil finne ut hvordan svampene vokser i sitt naturlige miljø gjennom året. Derfor plasserer de dem i bur og senker de ned på havbunnen. Etter noen måneder skal de ta de opp igjen og se hvordan de har endret seg. Dette gjør de också med de andra arterna de forskar på. Det ska bli jättespännande att komma hit och se hur mycket de har växt. För det är många som tror att djuren växer mindre på vintern och hösten. Men det behöver inte vara så i djuphavet. De organismerna kanske inte är lika beroende av produktionen som sker på sommaren. En av de viktigaste sakerna vi vill se på är vem som blir vinnaren och vem som blir förloraren i framtidens klimat. Och se hur det påverkar då balansen i ett korallrev-ekosystem. Det är många som tror att i framtiden så kommer svamparna dominera i korallrev och korallerna kommer det vara mindre av. Och det hoppas vi att kunna få svar på.